Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Nytt avsnitt denna vecka. Så sitter jag här med Ulf Hedlund från Svolder. Välkommen Ulf. Tack så mycket. Kul att ha dig här på återbesök får man ju säga. Det var nästan 1,5 år sedan jag hade med dig i Sparpodden sist. Ja, det kan man väl konstatera att man har ju, det går snabbt och man har roligt. Så att det känns som igår. Det känns som igår, men det är också otroligt mycket som har hänt. Det har varit en coronapandemi däremellan. Ja. Jag tror att ni har dubblat antal aktieägare. Jag tror att vi hade kring 20 000 sist vi pratade. Ja, vi är den senaste siffran som jag har är 42 000. Och det kan nog vara ytterligare några. Och det blir inte. Det är väl en och annan av dem som i vart fall har konto hos Nordnet, så att vi tackar för det. Ja, men det är jättekul. Och det är ju verkligen kul att många som vill vara aktieägare i Svolder. Jag ska ju säga att jag själv är aktieägare och mycket nöjd sådan. Och jag tänker att i det här samtalet, vi kommer säkert prata en del om Svolder, men framförallt så vill jag ju prata med dig lite om investmentbolag. Vi hinner säkert prata lite småbolag och massa annat däremellan. Den naturliga första frågan är ju när vi spelar in det här i början av januari. Då är det ju ganska många investmentbolag som handlas till premie. Vilket är ju någorlunda ovanligt. Vad är din reflektion? Varför ser det ut så i dagsläget? Ja, först och främst är ju analysen rätt i ett historiskt perspektiv. Att investmentbolag har inte handlats med premie. Det är väldigt få som har gjort. Det är väl nästan som man ska gå tillbaka till Anders Walls dagar med gamla Beijer Invest och gamla Argentus och det på den tiden, och då pratar vi 80-tal som sådant, så det är ett par år sedan. Och jag tror det här lite grann har att göra med att vi har fått fler och fler intresserade privatpersoner, och många av dem aktieägarna tycker att alternativen till fonder är för få. Och sen har man då någonstans också kanske tittat lite grann på hur har värdeutvecklingen på underliggande substansvärde varit i investmentbolagen över längre tider. Men också tittar man, tror jag, på kostnaden att äga fonder jämfört med kostnaderna som finns i investmentbolagen. Och det där har tillsammans, tror jag, gjort att det har blivit ett större intresse för investmentbolag, för att dels har värdeutvecklingen varit betydligt bättre än börsen, och dels så har då kostnaderna varit lägre än vad den är för fonder. Och det är klart att har vi sett det här i ett perspektiv av att fonder hade handlats på börsen, så tror jag också det, i det fallet att vi historiskt skulle ha haft någon form av rabatt på de här handlade produkterna. Eftersom det ändå är en kostnad att äga dem. Och ibland kan också finnas någon form av skatteavbränning. Men långt svar egentligen på frågan som sådant är det ju. Men det är ju helt korrekt att det har blivit en annan värdering. Ja, men ytterligare en faktor som jag ser är ju att instrumenten idag är ju ganska många fler. Ni har 40 000 aktieägare, men jag tror att i praktiken har ni ganska många fler via, säg, fondbolag. Ett Spiltan investmentbolagsfond eller Kvartils investmentbolagsfond. Och det här har ju gjort, för det är ju ganska populära fonder att spara in i, som i sin tur då köper investmentbolag. Vilket också torde ju kunna driva upp kursen. För det är bara en köpare utan större anledning mer än att de ska äga investmentbolag. Ja. Det jag hintar lite om är ju så här. Som investerare, jag som gillar investmentbolag gillar ju också att köpa dem till rabatt. Och ogillar ju generellt sett att köpa dem till premie. Och min fundering är ju lite kring, har värderingarna sprungit iväg lite i relation till verkligheten? Det beror lite grann på om man visste hur framtiden ser ut. Om vi ser det så att vi backar och tittar de senaste 15 åren och ser hur investmentbolagen har utvecklats, då är det faktiskt inte konstigt att gruppen investmentbolag eller förvaltningsbolag handlas med premie, för alla har ju överträffat marknaden och då ska man betala mer för det.
Däremot att säga då att vi ska göra det under de kommande 15 åren, det är ju då en väldig utmaning som sådant. Och då blir det ju då att då får ju aktieägarna någonstans göra en bedömning då om man tror att de förvaltningsorganisationer som finns på de olika bolagen, om de har förmågan framöver att skapa värden på det sättet. Men det är klart att ju mer transparent din balansräkning är på ett investmentbolag, ju lättare kan det ju vara att försöka återskapa den som sådant på ett eller annat sätt. Och då är det inte kanske så där jättenaturligt att det handlas med, som det har väl varit i några fall, och AS Walders fall, men kanske att vi har pratat om 25, 30, 40, 50, jag tror när Creades var som högst, kanske 100% premie. Och då finns det ju förväntansbilder för framtiden som kommer vara väldigt svåra att uppfylla. Ja, jag delar den bilden helt och hållet. Och egentligen är det ju så som jag resonerar, det blir lite svårnavigerat, lite mer svårnavigerad miljö för oss aktieägare, att man behöver fundera kanske en och två gånger och se till så att förväntansbilden är rimlig. Och framförallt kanske då undvika att betala allt för hög premie. Men att bara avsky för att det är premie, det tror jag inte heller är en sund strategi. För att som sagt, det har ju varit en överavkastning. Och det finns kanske anledning att tro att det finns möjligheter till att överavkasta mot ett brett Stockholmsbörsenindex även framöver. Med hjälp av olika mekanismer. Men när premien är så mycket som 50-100%, då håller jag med. Då finns det verkligen anledning kanske att vara lite försiktig. Ja visst. Sen så går det ju som sagt att se på olika diagram och annat. Att den historiska rabatten utav egentligen alla investmentbolag. Jag tror jag såg en analys från DNB häromdagen. Den har varit någonstans runt 15%. I Svalders fall kanske hälften utav det där. Men att vi då har sett de senaste året som sådant, att i dagsläget så har vi ett snitt som ligger väldigt nära substansvärdet. Det var ett fåtal procentenheter. Och det är ju också en trendutveckling som vi har sett. Så visst, det är någonting som har skett specifikt de sista två åren. Ja, och på tal om premie, nyemissioner är ju generellt sett ganska ovanligt i investmentbolag. Men det är någonting vi har sett faktiskt lite under året. Nyemissioner är ju ofta kanske lite mer aktuellt då när det är en premie än snarare än en kraftig rabatt. Bure gjorde ju nyemission, VNV har gjort nyemission. Tror du det kommer att fortsätta? Fler investmentbolag som vill ta in lite mer kapital? Man har väl sett några saker som är lite ovanliga bland investmentbolag. Dels att några större ägare, som typ familjen Douglas i Latour, som säljer. Och sen så har man sett Bure då som gör en ny emission. Så det har varit också här lite annorlunda mönster än som det har varit tidigare. Ja, kanske. För förut har det ju varit så lite grann att ingen vill väl investera en 100-lapp om den är värd 85 kronor en vecka senare. Och det här kan ju då skapa möjligheter för investmentbolagen. Men det är ju lite avgörande, vad ska man använda pengarna till? Och då gäller det ju någonstans att kunna visa att man istället då för den där 100-lappen som satsas, som då för att den ska vara värd 105 eller 110 eller någonting framöver, att den också då investeras i någonting som är klokt och bra. Och det kan ju då vara en utmaning på en börs som är ganska högt värderad. Så att jag tror det är viktigt att om man gör nya emissioner i ett investmentbolag, utöver då att värderingen ska vara en premie, att man också vet vad är det man köper. Att bara emittera för att ha en kassa som kanske ska användas för något, det tror jag inte är sunt som sådant. Men lite intressanta investeringsmöjligheter finns det ju nästan alltid. Sen är det ju helt klart så att ju större man blir, ju svårare är det att skapa avkastning. Men det jag egentligen vill bolla lite med dig är, har inte de flesta investmentbolagen en ambition i alla fall om att växa substansvärdet och bli större, för att man kanske har då mer möjligheter, och att göra nyemissioner är ett sätt att växa
substansvärdet, om inte liksom, det är inte organiskt tillväxt, men det gör att man blir större åtminstone. Jag skulle säga att huvudskälet till att vara ett investmentbolag måste ju vara att skapa långsiktigt värde för aktieägarna. Och i det så ligger det inte att man ska vara så stor som möjligt. Sen är det ju då att det finns en stor driftsfördel i investmentbolag i och med att det finns en förvaltningskostnad som är relativt fast. Och det gör ju då att förvaltningskostnadsandelen krymper ganska snabbt på om det blir ökad förvaltningsvolym. Men det är fortfarande någonstans så att det finns inget egenvärde, menar jag, i att vara stor. Det finns i vissa lägen kanske några går till och med att säga att det blir, som du är inne på, som man brukar i nationalekonomin prata om, lagen om den avtagande avkastningen som sådant, va, som ju någonstans gör att det blir svårare och svårare ju större du blir. Och samtidigt så tycker väl vi att i den delen av marknaden där vi finns, i huvudsak ska vi säga, är börsbolag som har mellan 0,5 miljard och 20 miljarder i börsvärde. Där finns det fortfarande en hel del spännande bolag, både som vi ser på börsen som sådant och som vi förväntar oss kanske kommer till börsen inom de närmaste 2 åren. Så att ja, det finns det, och vi har möjligheter som sådant, men det är inget självändamål att bli väsentligt större. Och vi ska återkomma till de där spännande bolagen som kan komma in på börsen och era intressanta takes bland småbolagen. Men en reflektion är ju att ni ändrade er utdelningspolicy för en 7-8 år sedan. Tidigare ville ni dela ut Svoller då, alltså 5% av substansvärdet. Och sen nu då är det ju vanligtvis mycket mindre. Det gjorde ju att ert substansvärde växte ju inte kanske lika mycket under de första 13-17 åren. Men Svoller gav ju en fantastisk totalavkastning. Men var inte det en av anledningarna till en ändrad utdelningspolicy? Att kunna få upp substansvärdet för att minska den i relation till förvaltningskostnad? Mm. Först och främst tycker jag det är viktigt att poängtera att aktieutdelning är viktigt. Och det är kanske något vi kommer ytterligare att prata om. Och utdelning är centralt för Svoller, och vi har delat ut pengar varenda år, även nu coronaåret som sådan. Däremot så sa vi då för 2013 att det fanns en diskrepans mellan inriktningen som investmentbolag och möjligheterna att behålla en portfölj om marknaden är lite sämre. Och det är klart att pratar vi 5% av substansvärdet när vi har ett ränteläge som säger 7, 8, 9, 10%, som det var när vi startade, då är det ju någonting annat än när vi har ett nollränteläge. Och det här gjorde ju då någonstans att börsen stiger inte alla år, och då kan det uppstå en situation att vi måste sälja av delar av ett innehav för att skapa aktieutdelning, alternativt gå i belåning. Och det är något som tillsammans brukar kunna skapa ganska svag avkastning för illikvid, om det är lite mindre likvida aktier. Och det är ju då det som är lite grann kännetecknar, och det som är någonstans kanske baksidan av att placera i lite mindre bolag, det är att omsättningsbarheten i aktierna ibland kan vara ganska begränsad. Och därför sa vi då för de här antalet år sedan att i och med att vi fokuserar då på primärt bolag idag 20 miljarder under, då sa vi väl 15 miljarder under, då måste vi också ha en utdelningspolitik som står i samklang med den här portföljpolitiken. Investmentbolaget har ju fördelen av att inte ha något kapitalutflöde, så som vad fonderna kan ha i sämre tider. Samtidigt har vi heller då inte det inflödet som fonderna kan ha. Men det här gör ju då att investmentbolagen kan ha en stabil förvaltningspolitik. Det tror jag är en av skälen till att vi har sett de här senaste 15 åren och kanske ännu längre tillbaka att investmentbolag har utvecklats bättre än fonder. Och det är just det här som jag tycker är då så viktigt, att vi har en utdelningspolitik som är i samklang då med vår förvaltningspolitik. För det här gör ju då, när vi säger då att mottagen utdelning minus våra löpande förvaltningskostnader, det ska vi dela ut till aktieägarna över tid. Och det gör ju då också, som vi har en tro att
utdelningen från våra portföljbolag över tid ska stiga mer än våra förvaltningskostnader ska göra. Att det därigenom också finns en utdelningstillväxt. Och den är ju då kanske det som vi trycker allra hårdast på i dagsläget. Och ser vi under de här senaste åren så har vi en genomsnittlig ökning av utdelningen på 11% per år. Så att det har vi då verkligen kunnat ta, även om vår utdelningsandel på det här viset sjönk när utdelningspolitiken förändrades. Och precis som du säger, att det här har ju också inneburit i kombination med en stark börs att vårt förvaltningskapital har ökat ganska så dramatiskt som sådant. Och det går ju också att göra lite kalkyler vad som hade hänt om vi alltid hade behållit alla pengar från första början i bolag. Men det är inte vårt syfte. Ett noterat aktiebolag ska dela ut pengar, och det här är ju inte pengar som vi har gett till någon annan än våra aktieägare. Det är våra aktieägare som har fått den här utdelningen. Ja, ja, men det är väldigt fair and square. Utdelning är viktigt både för er när ni hittar intressanta aktier att äga och även för era aktieägare. Det är en del av ekosystemet så att säga. Ja. Och den har ju varit lite utsatt under det förra året. Ni är ju ett av de få bolagen som inte bara behöll utan till och med höjde utdelningen under 2020. Ja, det är korrekt. Och nu var det väl så då, i och med att vi har ett brutet räkenskapsår som sådant, och vi delar ju ut pengarna i november månad, och då var ju börsen lite stabilare än den var i samband med hur det såg ut framförallt i mars och april. Så att det kanske spelade viss roll i det hela. Det var också det att de buffertar och de reserver som vi någonstans försökte se till att ha där under våren, de behövdes inte för våra portföljbolag i den utsträckning så som vi kanske trodde att det skulle ha varit. Men, och genom att börsen då blev bra, vi också kunde ha en ganska vettig likviditetsandel. Och någonstans att det finns i Svalders DNA, så bestämde sig styrelsen för att föreslå att vi ska försöka att dela ut på ett lite avvikande sätt mot vår utdelningspolicy, som vi själva då har mottagit mindre utdelningar än vad vi brukar göra. Och gjorde då också bedömningen att det här var ett speciellt år för vår portföljbolag, att situationen börjar normaliseras under 2021 och framförallt utdelningar som betalas 2022. Så att det spelar då någonstans roll i det här sammanhanget. Om vi då har stått på 2020, nu då för utdelningen 2020, så har det ju varit historiskt lite grann. Och någon gång så har vi dämpat det här lite grann, och kanske vi dämpar någon gång om vi kommer till 2022 eller något sådant. Men det är väsentligt någonstans att försöka hålla en långsiktig utdelningspolitik som innebär utdelningstillväxt. Ja. Och det finns ytterligare aspekter kring det. Det har ju varit en ganska politisk het fråga, utdelning. Hur vidare bolagen som tar statliga stöd ska få dela ut. Och sen har det ju varit restriktioner mot finanssektorn att ens överhuvudtaget få dela ut. Vad är dina ståndpunkter i den frågan? Jag har flera åsikter i det där sammanhanget. För det första så har ju 2020 varit ett väldigt speciellt år. Och någonstans så ska ju alla bolagen på ett eller annat sätt bidra till en bra samhällsutveckling. Och det tycker jag att styrelser överlag har försökt att verkligen visa. Och är det några som har skött den här krisen bra, så är det svenska företag. Sen är det väl då frågan lite grann om vad är det rimligt för aktieägare att kunna förvänta sig utav pengar som man faktiskt stoppar in i bolaget. Och då är det ju rimligt att det finns att man får pengar för att man sätter in pengar. Jag vet ännu inga banker som har slutat att ta ränta om man lånar i bank i alla fall. Och det här är ett liknande sätt att se på det hela. Placeras pengar i bolag, så är den mest naturliga delen att aktieägare också får aktieutdelning. Sen kan det finnas speciella situationer, och då, om det varit så att det varit väldigt specifika statliga bidrag under en period, så kan jag förstå
att det skulle kunna väcka ont blod om det också körs, om det också har någon form av aktieutdelning. Men då bör det vara en väldigt begränsad period, för att det är inga styrelser som delar ut pengar till aktieägarna om det är så att bolaget är i fara. Det ingår i styrelseuppdraget att väldigt väl avväga ett utdelningsförslag. Så att jag vänder mig väldigt mycket mot det här som någonstans ibland i den politiska diskussionen framstår så som att det är någon form av allmosa till sina aktieägare. Att ge aktieutdelning, det är fullt legitimt att göra utifrån att faktiskt aktieägarna finansierar en företagsvärld som är oerhört central för hela svenska samhället. Men kan det finnas mellan sektorer som bankerna då, som sådan som någonstans ändå är skyddade i viss mån utav samhället, och att det på något sätt ska betalas, men det kanske inte är utdelningen som det ska betalas, utan det kan vara andra sätt som man ska styra upp det på. Så att aktieutdelningen tycker jag är viktigt. Ja, jag delar den bilden, och jag tänker att det är värt att komma ihåg också att pengar i sig har ju inget värde, utan pengar är ju mest ett verktyg. Pengar kan användas för att investera i maskiner, tillgångar och annat som kan producera värden för människor som de betalar för. Så pengars syfte är ju mest att flyttas runt, allokeras där de har bäst nytta, antingen konsumeras eller investeras. Och när det blir såna här låsningar där det inte tillåts, då kan det ju leda till att pengar staplas på hög. Och det är ju inte heller bra för samhällsutvecklingen. Nej, och sen har du den här klassiska biten som man brukar prata om, att det finns bolag som växer kraftigare än andra, och de behöver ju tillgång till riskvilligt kapital, och då är det någon som måste satsa de där pengarna också. De kommer ofta från aktieägare som har stabila utdelningsflöden, att de går vidare. Sen kan du dessutom lägga på det som jag tror inte så där jättemånga politiker brukar tänka på, det är ju faktiskt att forskningen är väldigt beroende av olika stiftelsepengar, och stiftelsepengarna, de kommer väldigt mycket från utdelningar i olika bolag. Och det är bara att titta på svensk cancerforskning exempelvis, den är väldigt mycket finansierad via stiftelser. Så att, och för den delen, delar av de aktörer som har varit väldigt verksamma inom hela coronaproblematiken som sådant är ju också enheter som ibland har haft stiftelsepengar. Ja. Ja, det finns många aspekter i det. När du pratade lite om att utdelningen skulle återhämtas, tror du att vi kommer att se en ganska ordentlig återhämtning här redan 2021? Eller kommer bolagen vara restriktiva och först dela ut ordentligt 2022? Jag tror det kommer finnas flera olika sätt att se på det hela. Jag tror inte det finns någon tydlig uppfattning som kommer gälla alla. En del bolag visade ju redan nu under 2020, under hösten, att siffrorna var så pass bra att man kallade till extra stämma och delade ut. De tror jag bara så att säga följer en traditionell utdelningspolitik de har. Jag tror att några bolag kommer kanske säga att ja, vi delade ut för snålt, vi betalar ut lite mer än vanligt. Jag tror inte de kommer kanske vara så där jättemånga. Jag tror att ändå att det finns ett behov av oss svenska företag att ha lite pengar i ladorna, om vi uttrycker så. För det är en osäker situation vi fortfarande har med både covid-19 och handelsproblem eller handelsrestriktioner som kan finnas, eventuella handelskrig och annat. Och också, som jag någonstans tror är viktigt att tänka på, det är att det är faktiskt i krissituationer som man kan göra några av de bästa affärerna, och det skapas då också förutsättningar för strukturomvandling. Och då kan det också vara bra att ha sett om sitt hus som sådant. Personligen så tror jag alltså inte så mycket på att extrautdelningar är så jättebra för aktiekurserna som sådant. Det är bara engångsbetalningar, och det tror jag inte väger så mycket. Utan att man kommer tillbaka till utdelningspolitik. Sen har man ju då några sektorer som ju har det väldigt bekymmersamt kassa
kassaflödesmässigt. Och de tror jag kommer vara väldigt försiktiga. De tror jag i stort sett inte kommer att dela ut. Sen har vi hela gruppen bolag som har som policy ungefär att säga att vi ska inte dela ut pengar för vi ska bara växa. Och den kategorin bolag tenderar ju till att bli fler på börsen. Mm. Ja, men det är intressant. Så förmodligen de som vill lägga upp sin utdelningsportfölj här nu inför det nya året kanske får blicka lite längre fram och kolla in i 2022 när det börjar normalisera sig lite mer. Man kan inte heller blunda för att vi har haft mycket stimulanser. Penningpolitiken har varit ganska expansiv. Så det finns ju mer kapital i omlopp som i sin tur då kan trilla ner på sista raden och bli utdelning framöver. Men just här i närtid får man vara någonstans uppmärksam på att vi är fortfarande i en coronakris. Det nya året medförde inte att den där pandemin tog slut. Ja, ibland så känns det kanske inte så på aktiemarknaden som att vi har någon kris utanför dörren. Det kan jag ibland tycka är lite konstigt. Ja, det är väl värt att vara medveten om. Utdelning har som sagt varit en het fråga. Jag tänkte en annan het ämne är ju det här med ESG. Miljöaspekter har ju tagit fart ordentligt. Framförallt här nu kanske senast 1-2 månaderna med ett presidentskifte i USA. Det har ju legat latent och bubblat under en längre tid att man blir mer och mer medveten ur ett framförallt om miljöperspektiv. Hur använder ni och navigerar ni er kring ESG-frågan? Är det någonting ni tar aktivt med i er portföljförvaltning? Och sen inte minst då att vi har ganska höga värderingar på de här bolagen. Hur förhåller ni er till det? Det har ju liksom drivit upp kurserna ganska mycket. Vi hade ju frågan uppe i vår årsredovisning redan innan det blev krav på att ha hållbarhetsredovisning. Vi pratade just om de här tre delarna om ESG. Sen tenderar vi till att det mesta i den diskussionen är E, det vill säga environment eller miljö. Och det är väl den kategorin som har att det någonstans blivit det viktigaste, det som har varit kopplat någonstans till klimatfrågor. Den sociala delen eller government-delarna som sådant har känts som att det är ett betydligt mindre fokus kring den under det senaste året. Det är kanske något som kommer mer framöver, att man ser att företagen fungerar även socialt i ett samhälle. Vi tycker det här är viktiga frågor, ja. Däremot så är vi ganska så kritiska mot att bolagen har en förmåga ibland att övertrumfa varann om hur fantastiskt bra man är. Fast man kanske egentligen inte är så fantastisk som sådan. Så att det här som vi brukar prata om, greenwashing som sådant, det är viktigt att vi pratar hållbarhet i praktiken. Och det var sånt vi beskrev i en egna årsredovisning och tog tre väldigt konkreta exempel från våra portföljbolag. Hur man hanterar det här i olika produkter och olika tjänster. ESG är viktigt, det tycker vi nog alla. Men någonstans så är det också man ska ha en fundering på, som vi tycker, värdering. Och det är ju det du var inne på lite grann på frågan. Hur rimligt är det ibland att bolag som har en affärsidé som är kreerad de senaste 3-4-5 åren kan gå till börsen och få miljardvärderingar? Eller för den delen gå bort till USA och se på vad värderas ett Tesla exempelvis jämfört med övrig bilindustri som ju då kanske är på väg att producera likadana eller lika bra bilar till betydligt lägre pris och till en helt annan värdering. Så att värderingsaspekten tycker jag är oerhört central i det här sammanhanget. Och du sa ju lite grann också att det bubblar. Och det är ju väldigt, väldigt rätt tror jag att prata om det i en hel del fall. Sen är det tror jag också viktigt att skilja från bolag till bolag och att se, är det bolag som har etablerade affärsmodeller och tjänar pengar eller är det några som egentligen inte gör det utan sysslar med, ska vi säga, bitcoinfinansiering eller något sådant och den vägen söker sig till börsen. Det är väldigt olika bolag
som sådant, definitivt. Det finns mycket jag vill hugga här i, men det man kan ta med sig är väl att framförallt att se på den praktiska nyttan. Det är många som nu vill rida på vågen så att säga, så var lite medskicket till lyssnarna och var lite fundersam kring, är de i praktiken hållbara eller vill de bara utmärka sig för att vara hållbara? Och sen, värdering kommer ju alltid vara relevant. Nu är värderingarna väldigt stretchade. Det ställer ju höga framtidsförväntningar. När de inte levs upp, och då brukar vi veta vad som händer med kursen. Mm. Men Bitcoin, jag måste ju hugga in på den. Jag hör en viss skepsism mellan raderna. Ja, det är inte mer, jag kan ta bort viss dessutom. Ja, men det är en otrolig skepsis. Jag tror att det här är kedjebrev. Däremot kan möjligtvis finnas en teknik i hur, ska vi säga, hur Bitcoin paketeras och transporten av pengar, den biten. Men att ha en valuta som inte är sanktionerad av någon form av centralbank, det är, tror jag, oerhört tveksamt om det har något värde. Och det är bara att konstatera att det var väl 2 dagar sedan som jag tror att engelska motsvarigheten till Finansinspektionen nämnde att investerare som placerar i Bitcoin ska vara beredda på att förlora hela beloppet. Och man ska komma ihåg att en valuta är vad det är. Det är ett skuldebrev på en nation. Och i det här fallet så är frågan vem som garanterar värdet på Bitcoin. Och det undrar jag verkligen vilka det är. Utöver att jag tycker det är otäckt i olika sammanhang, de kopplingar till kriminella handlingar som ofta är kopplade till kryptovalutor. Ja, men det finns, för det första är det bara väldigt skönt att höra någon som är ganska kraftigt skeptisk, för det får man ändå ärligt säga att nu är ju prisutvecklingen på Bitcoin väldigt, väldigt positiv, och det medför ju också en optimism, och det gör att många gillar det. Jag ställer mig själv ganska mycket i den neutrala skolan. Jag fattar inte. Jag förstår verkligen inte vad det är som driver priset. Jag kan inte för min vildaste aning förstå varför 50 000 är ett rimligt pris på en bitcoin. Jag förstår utbud och efterfrågan och att det finns en köpkraft som driver upp priset. Men jag ser inte varför just priset är där det är. Och jag ogillar den här transparensen kring att jag inte kan se i en orderbok vilka det är som köper och hur mycket och vart ifrån de pengarna kommer och så vidare. Men samtidigt är det många som är optimistiska för tekniken och för vad den kan medföra. Oavsett, så ur ett historiskt perspektiv, så när saker har gått kraftigt uppåt under en väldigt kort tid, det är svårt att fortsätta samma procentuella utväxling i all evighet. Utan förr eller senare så brukar det mesta reversera ner till sitt medelvärde. Det måste inte göra det, men det finns väldigt många tillfällen där det gör det. Det är väl min i alla fall take på det hela. Jag lyssnar. Ja. Men du, ytterligare en fråga som jag är lite, som jag själv är lite kluven till. Det här med att fokusera sig. Det har varit kul att bolla lite med dig. Att ha en aktieportfölj eller en investeringsportfölj. Diversifiering är ju det gängse metodiken som man ofta får höra. Att sprida sina risker i olika bolag. Men hur ser ni på det? För Svolder har ju en relativt koncentrerad portfölj. Ni brukar väl ha någonstans mellan 18, 20, 22 innehav. Om jag tolkar det rätt genom åren. En del gillar ju att koncentrera sig ännu mer och ha kanske 4, 5, 6 innehav. Och sen finns det väl några då som har ganska många fler. Men vad är dina tankar kring att ha en koncentrerad aktieportfölj? Ni har ju ofta generellt sett några som är de större innehaven, så ger ju ändå er en viss koncentrationsrisk. Ja, men det finns ju teoretiska beräkningar om när den här graden av diversifiering upphör värdet utav dem. Och det brukar man väl ofta prata om, att man har uppnått en ganska stor diversifiering, bara äga 5 aktier. Om man har 10 aktier så är man ännu mer. Sen beror det väl lite grann på storleken som sådant också. Och det är ju korrekt, vi är mer koncentrerade än vad normalt sett en småbolagsfond är. Och vi är det därför att vi
tror att de flesta av våra analyser vi gör kan vi skapa, tror vi gör mer rätt än vi gör fel. Vi gör fel, det som jag kommer ihåg, det gör alla som placerar i aktier. Men vi tror ändå då någonstans att är man inne i en del av de här mindre bolagen som vi är, så går det inte riktigt att hoppa in och hoppa ur, utan det är någonstans att man gör en betydande investering som allra helst, som vi ser det, så köper vi in oss och är med och är aktieägare i 10 eller 20 år. Men samtidigt kan värderingen bli sådan att det finns anledning att se över det där, och allra helst då om kursen egentligen går upp. Men vi säger väl någonstans, precis som du säger, att vi ska ha någonstans mellan 15 och 25 innehav, snarare 15 än 25. Vi tror att genom att göra den här koncentrationen så kan vi våra portföljbolag betydligt bättre, och det tror vi också har större förutsättningar att den vägen på lite olika sätt vara med och göra bedömningar, också kanske komma med lite goda råd i olika situationer, vara med och se till att det är kompetenta styrelser med mera. Så att vi försöker ha en rimlig koncentration, om man säger så. Vi ska inte ner till att ha 5 bolag i portföljen som sådant. För sen kan man ju göra rätt. Och det kan man ju säga då att Bure som exempel hade ju väldigt mycket koncentration kring ett fåtal innehav som har gått oerhört bra. Och då blir det ju bingo som sådant. Men det kan ju också slå åt andra håll. Så någonstans tycker vi nog ändå den fördel att ha en viss grad utav diversifiering. Men för det är ändå den som är den intressanta. Buffett säger väl det bäst själv, att varför stoppa pengar i din sjunde bästa idé om du nu ändå har 6 andra ganska bra? Ja, det här med skala är ju svårt. Alltså om någonting går bra, varför inte låta dina vinnare springa? Ja, sen är det lite grann tiden också. För att även om vi har rätt så kanske det dröjer 1 eller 2 eller 3 år innan utvecklingen kommer. 2 exempel i portföljen, Nordic Waterproofing, och inte alls kanske rosat marknaden tidigare, gått väldigt bra 2020. FM Mats och Mora är ett likande fall som sådant. Någonstans så är det ju då att har man alla äggen i 1 och 2 korgar i synnerhet som sådant, och om det är att vi äger aktier i bolag som är lite illikvida som sådant, ja, det är klart att det får, om vi i ett sånt läge börjar att sälja, om vi bara äger, ska vi säga, 5 aktier, det är ett enormt signalvärde som sådant till marknaden, och då kanske vi springer före en marknad och då börjar andra konstatera att nu säljer de, och då kommer det finnas ett utbudstryck och så vidare. Jag tror någonstans ändå det är klokt att ha flera aktier att titta på, att man har överhuvudtaget, det gäller nog som privatperson också, ja, att man åtminstone har 5 aktier i sin portfölj. Ja, men det håller jag verkligen med om. Det är väldigt vanskligt att ha 1, 2 eller 3 bara, och ha dem väldigt, väldigt stora. Men det är också som du säger, ett Bure gick det väldigt bra för, ett Melker Schörling när de var noterade, de hade också bara 4, 5, 6 innehav, där Hexagon var den absolut största. Och Hexagons framgångssaga blev ju Melkers framgångssaga, på börsen åtminstone, det investmentbolaget. Så att, det finns inget rätt eller fel, är väl egentligen det rätta svaret. Att, dels behöver man ju själv reflektera över hur väl man sover om natten. Har man alldeles för hög koncentration, och det svänger ju naturligt ofta då ganska mycket mer. Gör det att man agerar irrationellt efter hur marknaden rör sig, att då behöver man kanske av sin egna karaktär diversifiera lite mer. Sen kan man väl lägga till där också då någonstans att man kanske inte vill ha alla investeringar i en specifik sektor. Man kanske också så att man vill ha ett lite olika karaktär utav bolag. Man vill ha något bolag som har väldigt bra kassaflöde och utdelning till dig som aktieägare, och andra som då inte har det, så man kanske ska vara beredd på att det kommer en ny emission som sådan. Så att det är lite grann kombinationen också som kan vara viktig.
Ja, men på tal om sektorer, det är lite kul att bolla med dig hur ni Svolder. Min bild är ju att Svolder gillar industribolag, gärna småländska sådana, och att de har goda kassaflöden och ganska fina marginaler. Ja. Det är väl en ganska god bild av vilka Svolder letar efter. Ja, det ligger mycket. Jag tycker överhuvudtaget ska man säga, svensk industri tycker jag ju då genom åren verkligen har visat att det är någonting att vara stolt över. Och det är väldigt mycket där vi också fortsatt. Utöver att ha byggt upp hela svenska samhället så finns det ju väldiga möjligheter framåt. Och jag tycker vi i ett internationellt perspektiv är starkare på, ska vi säga, produktsidan än vi är på tjänstesidan. Sen har vi haft lite hjälp historiskt i Sverige genom att vi har haft en svag valuta. Den har gynnat oss mer då i exportsammanhang ibland också. Så att, men visst, den beskrivningen du har stämmer ganska väl. Ja, men det jag tänkte komma in på då, nu pratar du om produktsidan, men vi har ju också en utbredd tjänstesida. Jag kanske tänker mer då på SaaS-bolag eller gaming och betting och liknande, väldigt heta sektorer just nu. Nu har ju ni förvisso Lime då, men det är ju med Lime är ju det en relativt ny sektor för er ur ett historiskt perspektiv. Ni har inte haft särskilt mycket tjänstebolag och digitala affärsmodeller, om jag inte misstolkar mig helt fel. Ja, vi har väl haft lite sådant också som sådant under resans gång, och vi har väl även haft vissa spelbolag. Vi har ju haft Kindred i portföljen tidigare som sådant också. Men vi har väl i vissa lägen haft lite svårt att räkna hem några av bolagen. I några fall så har vi väl också gjort en felaktig bedömning. Att kassaflödena har varit starkare än väntat. Sen har vi väl i några fall varit lite förvånade över den, vill säga, förvärvsexpansion som har skett i en del bolag inom den sektorn och några andra, där det framstår som att alla förvärv är så fantastiska och det byggs upp en väldigt kraftig, ofta goodwill i balansräkningarna, och att man köper bolagen ganska så dyrt och allting ser fantastiskt bra ut i utgångsläget. Men det kanske i förlängningen inte är riktigt lika bra. Så att, men, och inget namn nämnt, men ett Embracer kanske du pratar om. Ja, det finns väl ett och annat. Som sagt, men det är klart att sett över 2020 så borde vi ha varit lite mer alerta kanske kring några av de här sektorerna. För det är klart att i ett läge där alla människor i betydligt större utsträckning är hemma och har en annan typ av nöjen, så har man på olika sätt använt datorerna. Och det är klart att där borde vi väl ha varit lite mer alerta. Ja. Men om vi bara börjar då med gaming-sektorn, ett Embracer eller Stillfront och liknande. Det här är ju många förvärvsintensiva bolag, och de har ju haft bra framgång än så länge. Men det är ju en förvärvad tillväxt, inte en organisk tillväxt i många lägen. Är det den du är lite bekymrad över, den långsiktiga effekten av det? Ja, överhuvudtaget så tror jag inte alltid så enkelt att förvärva bolag som man ibland tror på börsen. Utan det är en sak att köpa, en annan att integrera. Och det ser vi, och tycker jag, i väldigt många bolag, att det finns en kultur i ett företag, och sen så, som sådant, om man förvärvar något, och ju mer tjänster det är, ju svårare är det, ju lättare med maskiner att förvärva och fastigheter och så vidare som ändå är mer fysiska. Människor är svårare att på det viset förvärva och få dem att gå i samma ledband som man har kanske i baskulturen. Så att ja, det är väl en bit i det hela, att det ser så bra ut med alla förvärv, men i förlängningen så är frågan om det är riktigt lika bra. Ja. Alla investerare behöver ställa sig funderingen om både potentialen men också risken. Och man behöver inte ha rätt alla gånger, utan eller man behöver inte betta på alla aktier, utan man behöver betta på dem man själv har en övertygelse om att risken är rimlig i förhållande till avkastningen jag får. Men ett sidospår, men en annan sektor då, bettingsektorn eller iGaming. Ni har ju ägt både Kambi och Evolution Gaming genom åren, och Kindred då.
Ni har inte haft en jättehög exponering mot den sektorn. Nu har ju det varit en väldigt gynnsam sektor. Ni har haft en god avkastning ändå, men hur utvärderar ni er? Hur långt efter man har sålt någonting är det värt att plocka in igen? Liksom, hur går ni i sådana tankar? Ja, det är en bred sektor. Det är ganska många bolag. Och några av dem är ju då större än det placeringsuniversum vi har. Och då är det väl någonstans lite grann att också välja bolag inom sektorn. Och då tenderar nog att de som är störst i den här sektorn är de bolagen som vi ofta upplever kanske är bäst. Här finns det en storleksfördel. Också lite grann om man pratar, ska vi säga, ESG och liknande, så är det nog vår känsla eller vår bedömning att bolag som är lite större är lite mer, om jag uttrycker det, mer drastiskt, lite mer rumsrena än de ibland som är lite mindre. Så att för att det finns vissa bitar i de här sektorerna som kanske inte alltid är de mest naturliga i ESG-sammanhang. Samtidigt så ska vi väl inte vara polis i alla sammanhang och säga att allting är fel. För det är inte så att det är givet att om det är statliga aktörer i olika ut de här branscherna är ett dugg bättre än några privata alternativ som sådant. Men visst finns det med någonstans och höjer våra avkastningskrav en del. Men som jag var inne på tidigare här, så att det är klart att under 2020 efter de kraftiga rasen i april, det är klart att vi skulle ha varit med om några av de här bolagen så som vi borde ha varit. Vi har tittat på några av dem, men vi har suttit ganska stabilt med vår portfölj och inte gjort så stora förändringar. Och är det, hur menar du med att ni borde ha varit med? Det finns ju många aktier man i efterhand kan peka ut och säga de borde man ju haft. Ja. Det är alltid väldigt lätt i efterhand att se hur utfallet blev. Men känner ni att ni gjorde fel i er bedömning också? Eller? Det är lite ute efter att höra hur ni utvärderar er själva. För jag brottar själv med det där. När jag ser tillbaka på 2020 så skulle jag ju bara köpt allting den 20 mars. Och ja, oändligt med belåning. Men det visste jag inte. Jag kan väl säga lite grann så som vi resonerade där i mars. Och början av april. Då konstaterar vi att vi är ägare i den tidpunkten 20 aktier. Och någonstans så var det en väldigt central bild då att konstatera att vi kanske får strypta utdelningar. Vi kan få propåer, såväl offensiva som defensiva, från våra portföljbolag. Det är vår prioritet att se till att vi kan finnas med där. Har vi överskottspengar, om vi uttrycker det så, så kanske vi tyckte att det fanns något innehav eller någon aktie som vi tyckte föll omotiverat och vi bedömde ändå hade potential. Nolato var en sådan som vi då köpte ganska kraftigt i våras. Men i övrigt så har vi väldigt mycket hållit fast vid vår portfölj. Vi sålde av i och för sig då Scandic Hotels under den här perioden i samband med nya emissionen som sådant. Men annars så gjorde vi inte så där väldigt mycket, utan ville ha en viss stabilitet kring bolagen, trodde att det här skulle påverka successivt, att det skulle bli behagligare och bättre för i stort sett alla av portföljbolagen. Några för lite mer dramatiskt också än vi trodde. Elanders och New Wave var två sådana bolag där vi också ökade på en del. Så att det var väldigt mycket vår strategi i det läget. Sen som sådant så är det ju då att vi har någonstans naturligtvis tittat på några av de här bolagen som exempelvis Kindred och Kambi då som sådant. Och det är bara att konstatera att där skulle vi kanske haft lite pengar där och haft mindre likviditet. Ja, för Kambi ägde ni ju, eller fick i och med att ni ägde Unibet Kindred. Ja, vi köpte också en gång i tiden. Men sen så hade de väl, nu vet jag inte om jag minns helt rätt, men säg 2017 liknande har jag för mig att det började vika lite i både omsättning och i vinst.
Och kursen föll väl därefter, men sen har den ju återtagit sig ganska kraftigt. Ja. Men ett Evolution Gaming har ni väl också ägt? Nu är de för stora för er i dagsläget. Men... Ja, de är väldigt mycket för stora. Vi var ju med och tecknade introduktionen, men vi fick ju så liten andel så tyckte vi att det var inte värt att ha så mycket kvar utav dem. Så att då åkte de ut ur portföljen. Men ni hade ju kunnat köpa över marknaden. Det hade vi kunnat gjort. Så det, i efterhand så borde vi ha gjort det. Ja, än en gång. Det är så lätt i efterhand att se vad man borde ha gjort. Men var det... Nu är det ju kanske svårare för er än vad det är för mig som privatperson. Jag har inte riktigt lika stor portfölj som ni har att förvalta. Men ofta är det ju inte så svårt för er att köpa över marknaden även om man inte får en emission. Sen är det klart att det blir priset ofta ganska mycket högre. Nej, det kan det ju vara. Samtidigt brukar det vara lite så när vi är med i IPOs eller börsnoteringar som det ju heter på svenska. Att vi brukar säga att antingen vill vi vara med ordentligt eller också inte alls. För att det är lite grann också ett budskap till investmentbankerna. Att vi är en pålitlig tagare i de emissioner vi är med. För då har vi gjort en analys och vi har gjort en bedömning. Och vanligen så har den också varit bra. Och det är då sådant att om vi då är med i en introduktion och får en väldigt liten tilldelning i det läget, ja, då får man ju fundera om det är värt att efter introduktionen, speciellt om kursen går upp en del, om det är värt att köpa väldigt mycket mer aktier eller om vi i det läget väljer och koncentrerar oss. Ja. Ja, men då förstår jag. Och ni har inte varit med i jättemånga emissioner under förra året? Nej, det var inte så där jättemånga som var på säga riktig lista. Utan vi tyckte ju att väldigt många av de bolagen som kom var... Västbygg var det väl i och för sig nu när det kom upp? Ja, vi var med i Västbygg. Precis. Just det. Det är Stockholmsbörsen som är kravet för er. Ja, i vart fall så säger vi att det huvudsakligen ska vara det. Den kan det om det finns på Nasdaq First North, om det är ett unikt bra bolag. Ja. Då kan vi överväga det också. Men om vi bara avslutar på betting gaming-sektorn. Det är ju en sektor som har ganska höga värderingar, men samtidigt tillväxt som är också betydligt mycket högre än vanliga industritunga bolag. Hur resonerar ni där? Ibland kan det ju vara värt att betala mycket mer om du får en högre tillväxt. Jo, men det ligger ju också i vår värderingsmodell om sådant att det är ju centralt att se till vad är det för tillväxt, speciellt organisk tillväxt i ett bolag. Det är en del i våra värderingsparametrar som sådant. Tillsammans med sådant som marginaler, vad vi tror någonstans på vad har bolaget i grunden för finansiell ställning, vad är utdelningsmöjligheterna i bolaget och överhuvudtaget hur påverkas kassaflöde, investeringar med mera. Så att har man en bra tillväxt, ja visst, det finns anledning att på olika sätt justera upp det i vår värderingsmodell. Sen kan det ibland vara så med några av de här bolagen att det kan vara lite svårt ibland att bedöma vad är den reella skatten. Eftersom man ibland ligger i ett antal olika skattedomiciler, om vi säger så. Och då är det ju lite osäkert om så att säga, Malta beskattningar kontra svenska beskattningar och eventuella utdelningsbeskattningar och annat. Där kan det vara knepigt och ibland så måste man fatta någon typ av analys om vad man tror är korrekt skatt i en del bolag. Och det är ju en potentiell risk. Men det jag egentligen lite ute efter det här, ni är inte i princip mot att köpa höga värderingar om det nu kan motiveras med att företaget i sin tur växer så pass kraftigt? Nej, men vi tycker väl ändå någonstans att vi är bättre på vissa sektorer än andra sektorer. Och det är klart att det finns några sektorer vi upplever att
det är ganska binärt. Och det gäller kanske allra helst i, ska vi säga, biotechbolag. Det finns vissa teknikbolag och har väl funnits i en del gamingbolag också som sådant, att det har varit ganska mycket ettan och nollan som har avgjort eller avgör, och att det kan vara svårt att då vara en minoritetsaktieägare. Så att det är klart att vi har mer fokus mer mot, ska vi säga, klassiska svenska teknikbolag, industribolag. Ja, det är eran circle of competence, det är där ni är duktigast. Och det är också en lärdom att man behöver inte investera i alla aktier på börsen, utan hellre fokusera sig på det man kan och det man har en övertygelse och förstår, än att försöka hoppa på alla heta trender. Ja, det sammanfattar ju bra. Härligt. Du Ulf, en timme springer iväg rätt fort. Har varit kul att ha med dig i Sparpodden än en gång. Tack själv, och som sagt, det är glädjande att det går bra för aktier, glädjande att det går bra för mindre bolagsaktier som sådant, och det är trevligt också att investmentbolagen som grupp uppskattas, och det får ni ta åt er på Sparpodden bland annat. Härligt, tack så mycket. Och nu ser vi fram emot börsåret 2021, se vad det har att bjuda på för både överraskningar och annat smått och gott. Ulf, än en gång stort tack för att du gästade här i Sparpodden. Och tack till er som har lyssnat. Ni vet att vi hörs igen nästa vecka.